onsdagen den 2 juni. Och jag är ute och ska ta en långrunda, 18 kilometer, i Skrylleområdet. Och idag har jag tänkt mig att först springa en 8 kilometers runda och sen en 10 kilometers runda. Och så med ett litet depåstopp för att fylla på förråden och, på mitten. Då. Så är planen. Ja, i söndag så var jag ute i Fulltofta och det var en trevlig runda, men också en del eftersnack efter förra veckans deppigheter och så. Idag känns det lite annorlunda, men jag är fortfarande en liten aning skakig i tron på mitt eget hemmasnickrade träningsprogram och min egen förmåga och sådär. Men det hör väl till, antar jag, att man ska tvivla och sen komma över tvivlen och så ska det kännas bra igen. Idag känns det bra, jag är ute tidigt. 18 kilometer blir en lång tur, men inte bautalång. Och jag försöker att vänja kroppen vid de här lite längre turerna och sen ta lite kortare turer dagarna emellan för att de verkligen ska bli av. Så det är väl ungefär huvuddragen i veckoplanerna nu, kan man säga. Idag är jag ute på delvis nya stigar, eller åtminstone en lite ovan stig. Jag tror att det är denna stigen som jag sprang på när det var så regnigt en gång. Men då var det från andra hållet och det är fortfarande lite utforskning här när jag springer på den i det här vädret åt det här hållet. Och, ja, så det är kul. Man får ta vara på de små äventyren och nyupptäckterna. Vidga sitt revir. Det är roligt. Just det, förresten. Jag skulle ju, jag hade lovat att jag skulle visa upp mina skor någon gång. Så nu får ni se dem. Det är de nya skorna. Jag är på sluttampen av första rundan och jag har helt tappat uppfattningen om hur långt jag har sprungit och vilket tempo det är och sådär. Jag vet inte riktigt varför. Klockan har
beslutat sig för att skämta med mig idag, men det är jag tror att det blir någonstans runt 7,5 kilometer eller någonting sånt, kanske, vem vet. Ja, det får bli som det blir. Det får bli som det blir. Lite drygt 2 kilometer in på andra rundan. När jag lite snabbt försökte lägga ihop de olika delrundorna som det blev på förra varvet, så verkar det som om det har blivit 7,8 eller någonting sånt där. Så att det blir nog bra sammanlagt. Just nu så lunkar jag på lite snabbare, tror jag, än långlunken, men mer runt 8,05 sådär än 8,09, 8,10. Nej, det kan inte heta 8,05. Ja, som ni märker så börjar jag bli lite trött i alla fall. Men det är 8 kilometer kvar, eller 7,5. Så får vi se hur takten blir på slutet av den här rundan. Men den timmen, den sorgen. Eller glädjen. Nu är jag lite flåsig efter en av rundans längre uppförsbackar, men jag sprang faktiskt upp för nästan hela den backen. Och jag har nu sprungit 16 kilometer. Och nu kommer jag till poängen. Medan jag sprang där så tänkte jag, det här känns förvånansvärt bra. Jag tror att det till en viss del har att göra med mitt nya trick för att hålla mig själv
vad heter det, hålla mig själv med energi, att jag äter, jag tar en dubbelmacka med ost och sylt, och sen så delar den i fyra delar så att det blir en halv macka i varje del. Så äter jag en sån ungefär en gång i halvtimmen eller någonting sånt. Och det gör att det är för lite för att ge mig magknip. Men det är tillräckligt mycket för att ge mig kontinuerlig näring. Så det känns som ett bra trick liksom, som jag kan vidarebefordra till andra. Att det är ett sätt, vitt bröd, lite ost, till exempel skäbre eller en god cheddar eller något sånt, och så en god syltmarmelad på det. Så får man både det ena och det andra, framförallt en massa snabba kolhydrater, lätt smält på magen. Så att det känns alltså otroligt bra. Nästan lite oroande bra. Men man får njuta så länge det varar. Nu är det knappt 2 kilometer kvar, så bara att jobba på. Jag kanske ska säga det också, att genomsnittsfarten hittills är 8,16 per kilometer, vilket inte alls är dåligt på en så här pass lång runda. Men det är klart, nu är det på den här sista rundan. Frågan är vad det blir när jag räknar ihop det på allihopa. Ja, det får vi se. Kommer vi i slutet. Sluttampen, jag springer ett par hundra meter extra vid Skryllegården eftersom 10 km rundan är lite kort. Det har gått bra. Det lär bli någonstans runt 8,20 på den här rundan, och så får vi se vad det blir samma. Jag känner mig pigg. Solen har kommit fram. Härligt. Livet är värt att leva.